på år 2007 där jag fick möta skolans grekiska godinna Athena. Här ska ni få den igen, framförd av Bodil, Ola och Oscar. En rungande applåd! Kära Athena. Jag har rest ända från Olympens berg i Grekland för att vara med idag. Och jag har med mig två trogna vapendragare som jag strax ska presentera. Men först, något om mig och varför jag är här. Min mor var gudinnan Metis. En fantastisk klok kvinna. Min far, den store guden Zeus. Han ville gärna ta del av Metis klokhet. Så han fick en idé. När hon var gravid med mig så förvandlade han henne till en liten, liten fluga och åt upp henne. Smart. Sen fick han en fruktansvärd huvudvärk som inte gick över. Och till slut fick han be en annan gud om hjälp, Hephaistos. Hephaistos tog sitt svärd och spräckte Zeus huvud. Aj! Men ut kom jag. Så här. Och eftersom jag är minst lika klok som min mor så blev jag vishetens gudinna. Och då passar det bra att jag har gett Atheneskolan sitt namn. Så kloka som ni är. Jag har två vapendragare med mig här idag. Först den ädle krigaren. Skolad i fäktkonsten av den store mästaren Paavo Manchiviakos. Tillåt mig presentera Ola Vitaliakos. Ja, där har vi honom. Sen har vi även min egen bror, det vilda krigets gud, inte lika klassiskt skolad dock. Tillåt mig presentera Ares. Och de här två ska nu utkämpa en strid. Där var det smällen. Hallå, här är ju brukt när hon alldeles. Tackar, där var actionprogram.